Neer. Zo ja, Shandong. Zo ja, dan de legs. Ja. Vest. Zo ja, daar gewoon niet. Bravo. Yes. Yes. Govi. Svoja, mi... Kona ste si ja dar vam jedan kome dar. Yes! Svoja! Yes! Yes, veste. Prohade se. Svoja! Yes, no! I... Svijeti kašara, svoja. Svoja, veste. Snap, pa. Svoja! Yes! Yes, du. Yes, vänster. Snabb. Så ja. Sista övningen efter det här. Yes. Bra. Bravo, Hampus. Lite dåligt. Ja. Vänster. Pa. Så ja. Okej, Hampe. Vänster först. Ja. Bum. Skål. Okej? Okay. Yes. Ja. Yes, vänster. Bra arbete. Så ja. Ner snabbt. Ja. Du kan köra, så ja. Vänster. Snabbt. Ba. Ja. Så ja. Yes, vänster. Så ja, go. Bravo. Bra. Nice. Vänster. Govi. Ale bro! Perfect.
Chilling, soya loom. Još jač. Ovo je bra. Bravo! Eti, eti, eti. Eti, sista. Postolkano do. Yes. To je vodere. Pomeruj po skoneri. To je ja. Bravo, Petre. To je ja. Bravo. Dite. No, poskunerim, poskunerim. To je. Yes. Ja. Gjør inget, gjør inget. Da får lugnheten, lugnheten, den er viktig. Den er viktig. Repositioning, så ja, lugn. Du hadde det nesten, det var bra, det var bra. Ish, det er inget, det er inget. Bra, framåt, inte fötterna framåt, bara där ja, där är du. Yes! Coach! Så ja, bra, upp, gå inte för långt, där är du. Så ja! Fint, grabbar. Nu ska vi stretcha tillsammans.